Tjena killar och tjejer och välkomna till den här videon där jag tänkte visa er vart Black Market ligger någonstans och vad Black Market är för någonting. Black Market är ett auction house där Blizzard lägger ut saker som oftast är ganska svåra att få eller saker som man inte kan få i spelet överhuvudtaget. Black Market ligger just nu i Wood, för Black Market har legat på ett annat ställe förut. I Mop så låg det ju alldeles utanför Shrine, medan nu i Wood så ligger det uppe vid Ring of Blood i Nagrand, här borta. Så du tar dig upp hit, här är ju Ring of Blood som de flesta vet om. Så inne i det här huset finns Madame Goya. Så det är hon som säljer sakerna. Och om vi tar och klickar på henne, så just nu på min server så ligger det ute T3 Boots, Mail Mythic Wrists, Blue Protorake, något Shimmering Wyrmling Pet och en Unclaimed Black Market Container. Alla de här auctionsen tar slut klockan 10 på kvällen och sen kommer det upp nya någon gång mellan 10 och 12, jag vet inte exakt. I alla fall klockan 12 så är sakerna, brukar sakerna vara uppe igen. Och de här är olika beroende på vilken server det är på, så till exempel ligger Redemption Bootsen uppe på mitt AH, så är det inte säkert att det ligger uppe på ditt AH just nu. Men det här är så saker som Blizzard lägger upp för folk att kunna bidda på. Sakerna brukar gå för väldigt högt här, till exempel redan så är de här Mail Wristsen uppe på 55k och klockan är bara 2 på eftermiddagen, så folk har cirka 8 timmar till att börja bidda på de här sakerna. Unclaimed Black Market Container är en container som kan innehålla i princip vad som helst. Det kan innehålla allt ifrån ett grått item som är värt en guld till typ något super rare, jättecoolt mount eller något super rare gear av något slag. Så det kan innehålla verkligen bra som helst. Ni kan säkert kolla på WoWhead exakt vad som kan finnas i de här. Så det är det som Black Market är för någonting. Det är ett ställe där Blizzard lägger ut lite smått och gott. Det brukar ligga ungefär mellan 2 till 7 grejer här, tror jag, ungefär. Och auctionsen slutar alltid klockan 10 på kvällen. Så det är det. Jag hoppas att ni lärde er någonting i den här videon. Kolla gärna mina andra WoW-videos, mina Let's Plays och så vidare. Och mina guider inne på min YouTube-kanal. Kolla även in min Twitch. Twitch.neve. Snedstreck, Noclip spelar. Så ses vi i en kommande vår video. Peace out, Noclip.